Tänk att du är på en blind date, men både du och den du ska dejta tappar synen innan ni hunnit se varandra. Kan kärlek fortfarande uppstå? Idag ska fyra modiga par få testa just det genom att blind date i totalt mörker. Jag hör att du är här någonstans. Jag är Eddie Medusas son. Det ser så jävla stelt ut. Så nu sitter du på golvet. För att se om kärleken, bokstavligt talat, är blind. Så, följer du med här? Så stänger vi där. Nu ställer jag båda här. Det är så kul att bara se dem stå. Då säger vi, varsågoda att ta av er ögonbindlarna och dejta loss. Okej, hej. Tjena, tjena. Ska vi försöka stupskaka hand där? Ja, men... Hej, jag heter Karin. Tja, Simon heter jag. Jag heter Karin. Jag pluggar juridik. Tar hand om min häst som heter Kakan. Sjunga i kör gör jag också. Har gjort sen jag var liten. Det ska bli spännande. Jag heter Simon. Jag driver ett företag. Reser mycket och latchar. Bara hittar på goda saker. Jag har aldrig varit på en blind date tidigare. Jag ställer mig nyfiket till att dejta i liksom totalt mörker. Det ska bli superspännande. Jag satt och liksom mediterade innan här. Det var en väldigt skön blandad känsla av så här. Oh, nu kom det lite pir. Ja. Oh, nu kom det lite någonting annat. Simon kan prata både luddigt och klartext. Jag letar nog efter någon som kan utmana mig som partner. Jag söker en person som är rolig och påhittig och som avslappnad och... snäll. Jag har satt mig på golvet. Det var det jag kände för det. Okej. Jag kanske satt mig på golvet också. Det känns jättekonstigt. Ja. Och, gjorde det? Och sitta, men det blev liksom höjdskillnaden. Ja, blev. En drömdejt är väl... Det behöver inte vara så mycket exakt vad man gör. Men att det känns bekvämt. Och sen är det klart att det är roligt om man hittar på något också. Jag fick också höra att det fanns grejer. Ja, det växt här borta. Mm. Det är en oliv! Okej, jag tog just i en oliv. Och kladdade bara på skärken också som ligger där. Vad pluggar du? Jag pluggar juridik. Nice. I somras så försökte jag researcha liksom synen på nakenbad. Okej. Vad tycker Karin nakenbad? Jag hittade liksom någon dom för en man som liksom badade naken i ett badhus. Men då var liksom han full och hade glömt badbyxorna. Aha. Ja, men det fick man tydligen göra liksom, så att det... Ja, det var ju lustigt. Varför ville du undersöka det? Ja, men jag är ju kvartsfinne. Det är liksom, då kanske jag har den här liksom... Du har nakenheten, nakenheten i dig. Nakenheten. Ja. Den är så närvarande. Medan Karin och Simon fördjupar sig i lagstiftning kring badhus passar vi på att träffa nästa par. Jag heter Lisette och jag fyller snart 36 år. Ganska trevlig men flummig. Som gillar att vara kreativ. Mitt namn är Roberto Ciro Cocarano och jag är 24 år gammal. Jag är en väldigt rolig, lättsam, glad kille. Jag älskar att sprida glädje och är ganska enkel som person. Jag brukar kalla mig själv för en gående icebreaker. Jag tycker det är viktigt att den jag dejtar också har kreativa intressen. Någon som också har lite ADHD, som tar sin mentala hälsa på allvar. Det ska liksom vara lättsamt och det ska vara roligt hela tiden. Det är jätteviktigt för mig. Är odömmande som person. Ja, men då kanske det klickar till det. Har du varit på KitKat i Berlin? Ja, men det har jag. Har du det? Nej. Ser du? Icebreaker. Jag behövde förstärkning. Mm. Och här är förstärkningen. Det var det här jag fick. Nej, vad fan! Jennifer! Let's go! Jennifer. Jag är här och förväntar mig glädje och förväntar mig mycket kärlek och härligt och kul. Vad kan vara bättre än så? Jag kan inte nämna en grej. Nu kör vi igång. Ja. Yeah. Så du kan stå där. Nu är ni båda i rummet, ni får vara helt tysta. Det är fan sjukt att de vågar göra det här, jag hade aldrig gjort det. Jävlar! Då säger vi så här, att ni får ta av er ögonbindlarna och börja dejta. Hallå, hallå, hej! Hej! Var finns det någon stol eller ska vi bara stå här? Hej, hej! Hej! Mitt namn är Roberto. Ja, hej. Lisette. Trevligt. Fint namn. Åh, herregud, det ser så jävla stelt ut. Domna först. Åh, vad snällt. Men vänta nu, de har ju skuggor och det verkar ju lysa i rummet. Lurar du oss? Ja, deltagarna ser ingenting. Men det gör våra mörkerkameror som lyser upp rummet med infrarött ljus som det mänskliga ögat inte kan se. Men kamerorna kan, därav skuggor. Åh, jävlar. Oh my god. Okej, vänta, du sitter där. Du måste finnas en stol bakom dig. Bakom?
Nej, här finns det en till stol. Okej, ja. Varför? Vad ska det göra för skillnad? Det stod perfekt. Till en början. Fy fan, vad taskigt. Never get so old. Åh, nej. Fy fan, vad kul. Man ser skammen i hans ansikte. Shit, jag vet inte jag tänkte igenom det här. Nej, inte jag heller. Jag är ju nämligen mörkrädd. Så att... Åh, nej. Men gud, han sitter och är rädd nu, stackaren. Ta det lugnt. Det är helt... Nej, inte jättemörkrädd, så att det är ingen fara. Men jag är också lite mörkrädd, så vi kan vara rädda tillsammans. Ja, men det låter bra. Ja. Hur gammal är du? Jag är 24. Hur gammal är du? Men gud! Ja. Fabian! Jag är 36. Är det så? Fabian! Jag vet. Men jag brukar få höra att jag ser äldre ut, så att det, okay. det är nog inget problem. Ja, jag brukar få höra att jag ser yngre ut. Vad jobbar du med? Jag tatuerar. Du tatuerar det? Mm. Okej, okay. Vad kul. Oh, coolt. Det gillar coolt han ju. Också. Ja, oh, shit. Red flags på en partner. Oj, många. Klocktatueringar. Har du tatueringar? Ja, absolut. Alltså jag har en sliv, en hel sliv och sen har jag lite på kroppen, lite på magen och sådär. Är det klockor? Ja, det finns en klocka. Det finns en klocka. Var det droppen för Lisette? Det får ni se alldeles strax. För nu ska vi se hur det går för Karin och Simon. Det är inte viktigt att den jag dejtar har liksom samma intressen som jag. Men kanske samma inställning till livet. Men du jag är nyfiken. Har du liksom någon slags livsfilosofi? Det har ju definitivt Simon. Oj. Ja, jag bara sa att du... Vad har du för livsfilosofi? Vad jag har för livsfilosofi? Ja, jag tänkte, eftersom du ställer frågan så känns det som att då har du någon typ av livsfilosofi som du... Det här kommer väl låta jätteoklart. Vad kommer nu? Vi har ju liksom en metakris just nu pågående. Jag har en favoritfilosof som heter John Verveke. Liksom någon slags, det är någon slags respons på meningsliv. Jag svar på den frågan är liksom den visa kultiveringen av upplysning. Jag tror att det är det som faktiskt... Vi kollar hur det går för Lisette och Roberto. Alltså jag är nykter alkoholist. Ja. Och jag har varit i över 2 år nu. Bra, starkt. Ja. Och då hittar man ju oftast en tro, eller? Ja, men det blir lite det med 12-stegsprogrammet. Ja, men precis. Ja, men jag vet. Jag har själv gått i lite samma bana faktiskt. Jaha. Jag är inte helt nykter än. Nej. Men jag har gått i samma bana faktiskt. Okej. Okay. Jag kan förstå vad du har... Kan få följa med på ett möte. Ja, men kanske. Jättegärna. Det var fint. Vad fint att connecta med varandra redan. Men grattis 2 år. Det är skitstort. Ja, tack så mycket. Ja, verkligen. Jag är jättestolt. Ja. Det är väl det jag är mest stolt över i mitt liv skulle jag säga. Ja, men det ska du vara. Jag har dejtat folk som inte har kreativa intressen. Det har väl funkat till viss del, men ofta så förstår inte de mig. Alltså när jag får ett kreativt flow och så. Det hade varit skönt om vi hade förstått varandra i det. Och kunna få dela det med varandra. Är du kreativ? Kreativ? Mm. Jo, men det skulle jag ändå säga. Jag gillar opera, jag gillar klassisk musik. Håller du på mycket med musik? Jag följer med mina vänner och uppträder lite. Så här. Jag är lite, vad ska man säga, hype man. Mm. Hype man. En liten professional hype man. Exakt. Det är fan inte en ett dåligt yrke. Någon bara, oh, du bara, hej! Kom igen! Hey, oh, let's go. Men det är lite så. Drömmen är att kunna spela piano flytande. Mm, jag kan spela piano. Kan du? Ja, jag har gjort det. Är det så? Ja, jag har gjort det sedan jag var 10. Ja, men då kan du lära mig. Jag tycker det känns som att de går ihop väldigt bra. Ja. Alltså samtalet flyter väldigt bra mellan dem också. Verkligen. Det går ju alldeles strålande för Lisette och Roberto. Men hur går det för Karin och Simon? Spädbarn och barn liksom kan ju röra alla tåfingrar. Liksom. Och så tappar man den förmågan. Sen jag försöker göra det nu, men jag vet inte. Men det finns någon så här tåyoga. Ja. Så här. Vi kör lite tåjoga. Ja, precis. Då ska man liksom sträcka ut. Jag tänkte att du ska spreta på alla tår. Ja, ja. Men så här, tänkte att alla tår ska ut. Och sen så kan man liksom klämma ihop dem typ. Bara sånt. Ut. Och de ska verkligen alla bara... Ja, typ. Och sen ska man röra en i taget, eller vad? Ja, men precis. Det man kan det försöka kan inte göra... Jag. Nej, precis. Det är ju det som är grejen. Jag kan röra stortån och sen kan jag röra de andra i ett kluster. Men då får man liksom så här försöka. Man kan liksom nästan så här placera ner tårna en efter en. Det var för svårt för mig. Ja, men precis. Men då får du välja nästa aktivitet. Och för vissa är det att äta. Är du hungrig? Inte jätte. Hur har hon tänkt att de ska få fram mat till det? Det står en
Jag vet inte om du ser det, men det står en skärkbricka och lite ostar och oliver och kex. Åh jävlar, vad trevligt! De ska bara hitta det här. Nu är hon nu kryper hon ju omkring på golvet. Här är en vägg. Han tror att du har gömt mat bakom. Bakom ljudisoleringsplattan. Åh jävlar, där var någonting. Här är någonting. Oh, score! Vad fan är det här? Det är någon typ av flaska. Säg inte att det är alkohol. Nej, ingen alkohol tror jag. Så jobbigt. Råka dricka alkohol. Ja, fuck, 2 år! Ja, precis. Och nu, och nej, det rann ju vatten. Nej, nu rann det skit. Nej! Vad hände ni? Jag tror jag trodde det var ett glas, men det är något i oliver eller någonting. Ja, det är oliver. Är det sån här air-up, tror jag? För det luktar ju. Jajamän! Det är en air-up! Fan, det är ju fina grejer! Och den här videon är faktiskt i samarbete med air-up som smaksätter vatten med enbart hjälp av doft. Air-up, you just gotta love it. Och gör det så himla mycket roligare att dricka vatten. Fan vad nice! Själv har jag varit jättedålig på att dricka vatten tidigare, men nu dricker jag en hel del. Yes. Är det jordgubbe? Jo, det är strawberry. Dela munstycke. Exakt! Det är som att de redan har kysst varandra. Och smaken kommer bara genom doft, så att det är inget socker eller någonting som liksom är dåligt för kroppen. Det här är jordgubbe. Ja, det här är citrus, ja. Jordgubbe och citrus! Och hur det fungerar är att du sätter en sån här liten podd ovanpå flaskan, sen drar du upp den, boop! Och nu smakar mitt vatten citron! Oj. Och om du använder rabattkoden FABIAN10 så får du 10% rabatt hos AirUp. Tack så mycket AirUp för att ni möjliggör blind dating i totalt mörker. Skål på dig. Skål på dig. Ja. Men... Vi missade lite mat där, bara så mycket. Mat! Nej! Nej, jag är inte han. Åh gud. Men han kommer tillbaka. Ja, han kommer tillbaka. Vad är det för mat då? Det får vi ta reda på. Vad är det här? Ja, det är skärk. Oj, jag är ju vegetarian. Är du vegetarian? Fan vad kul. Ja. Men vad är det för skärk? Oj, just det. Den här var ju kvar. Men hon reagerade inte direkt. Det var som att hon trodde att det var på riktigt. Men ändå så här, jag kan ignorera det här. Tryffelsalami. Korrekt, det är det. Han kan sin skärk. Oj, men vad fan? Nej, men nu tar... Fabian, du får tillbaka din pruttkudde här. Tack Roberto. Det firar vi med att introducera nästa par. Och på vänster sida har vi... Alexandra. Jag letar efter en kille som är driven, rolig, social. Ja, tror det. Jag heter Emil. Rolig kille skulle jag säga mig som faktiskt. Sätter man press på sig själv. Jag är ganska så här lite spontan också när det kommer till att ska vi göra det där, ska vi gå dit. Så jag gillar att testa lite nya grejer. Så där. Om det är så här drömman, typ Jude Law, back in, det håller dig liksom. Jättesnygg person. Ja. Jag vet. Jag har varit med på SVT:s första dejten. Fina ögon. Tack. Det var första säsongen 2017. Du måste ju gå 100% på personlighet. Alltså, jag har ju en prediction här. Har du? Jag tror att det här kommer gå åt helvete. Tror du? Jag tror att det här kommer matcha alls. Det här är ett wildcard utan dess like. Vet ni vad? Ni får ta av er ögonbindlarna och börja dejta. Oj, jävlar vad det är. Oj. Ja, var det där någonstans? Jag trodde du var mer åt andra Nej, hållet. Nej, vi är jättenära. Jaha. Hej. Hej. Jag trodde typ du fanns här. Nu har jag min arm precis framåt. Men jag hör att du är här någonstans. Ja, men vänta, jag är också framåt. Jag tror... Ja, där. Hej. Hej, sen hej. Hej, tjena. Tjena, Emil. Hej, hej. Okej. Utforska rummet. Jaha. Men jag är lite såhär, ska man liksom börja... Ja, vänta, här är... Det är det första som kommer fälla gängatornet. Åh gud, Emil är otroligt nära kameran. Så, men oj, här är ju vägg. Ja, här är vägg. Oj, vänta. Okej. Okay. Och här, okej. Okay. Oj då, nej okej, okay, det där. Yes! Gängatornet rök! Nu har jag hittat en stol. Åh oh, gud, det var tur att jag inte satte mig för att jag hittade också en pruttkudde. Nej. Det har varit jättekul annars, men... Jag hittar såna här kalahastavlar. Medan Alexandra och Emil bygger kalahatorn introducerar vi vårt sista par. Jag heter Emily. Jag är en väldigt glad, positiv tjej som gillar att vara kreativ. Jag gillar att filma, fota, versera. Jag letar ju någon som är glad och positiv och härlig och gillar att bjuda på sig själv.
Jag heter Erik. Jag gör musik. That's about it. Jag gör för det mesta epa-dunk. Sen så har jag börjat gå över till lite country. Rockabilly som min fader. Jag är Eddie Medusas son. Han får gärna ha liksom någonting som han tycker är superintressant. Som han brinner för. Liksom. Kanske musik. Jag söker någon som är förstående och omtänksam. Och har en klar riktning i livet. Om han inte gillar djur, då är det en red flag för mig. Alltså att han liksom misshandlar djur. Då är det verkligen en red flag. Öppna chipspåsen på fel ställe. Det är en jävligt stor red flag. Jag kan behöva lite backup. Så jag tog med mig den här killen. Oh, it's Paul is back! Just a Fabian's c**k and now I'm on his channel. Fan. Demonetized. Tack så mycket, Pontus. Let's react to some dates. Ni får nog vara helt tysta. Hör du mig? Ja, jag hör. Det där var någon annan. Hör ni mig? Ja. Hör ni allting nu? Ja. Ni kan ge tummen upp om ni hör mig. Du bara tog över direkt. Ta av ögonbindlarna. Nice, tjena. Hej. Hej, hur är läget? Det är bra. Vad heter du då? Jag heter Emelie. Erik heter jag. Hej. Trevligt att träffas. Trevligt. Ska vi skaka hand? Ja, vi kan försöka. Ska vi försöka? Får vi det? Jag vet inte reglerna. Så, vad... Jävla kul. Lödelappen. Vad har jag gått med på? Alltså gud vilken upplevelse det här var. Det är kul att kolla på varandra. Ja, det ser ju bara liksom svart. Det här är ju ingenting som man någonsin har gjort förut. Nej. Hallå? Nu, sorry om jag stör mig inte i storyn här nu. Just nu så tittar ni inte riktigt på varandra. Skulle ni bara kunna, Erik, om du bara vänder dig lite mer till vänster. Mot vänster? Alltså min vänster? Ja, så att ni tittar på varandra. Exakt. Okej. Okay. Fast hon är väl... Jag lite, står... Ja, lite till. Så där, eller? Vänster. Vänster? Ja, ja. Exakt, där, där. Perfekt, perfekt. Jättebra. Det här blir skitbra. Fast då kollar vi inte på varandra. Nej, det där är... Nu är det bra, för nu tittar ni på varandra. Det är jättekul att han kollar så. Kolla helt snett i varandra. Det är ju fantastiskt. Jag tror bara inte trodde vi hade kameran. Nej, nej, nej. Jag ville bara att han skulle sitta så här och prata med mig. Jag blev precis klar med plugget. Jag har pluggat i 2,5 år. Wow. Till VFX-artist. Eller 3D-journalist. Nice. Rissa ju sönder nu. Jag blev klar i fredags. Så att nice. Nu är jag äntligen klar med studierna. Det känns så jävla bra. Emelie. Va? Kan du ta... Du har en stol bakom dig. Så om du bara liksom, jag? Exakt. Så om du tar ett steg, bara ett steg bakåt och sen sätter dig. Det är inget prank. Så kommer du sitta på en stol. Okej. Ett. Alltså gud vad läskigt. Jag lovar. Okej. Okay. Bara lite till, lite till. Jag vågar till lite inte. Till. Jättebra. Hjälper du mig? Ja, jag hjälper dig. Oj, vilken gentleman. There we go. There we go. Oj, oj. Varför ska jag sitta på en stol helt plötsligt? Stod jag så dåligt? Okej. Okay. Det var ju typ en... nej. Åh nej, det var en pruttkudde. Han försökte pranka mig. Oh, no. You just got pranked. Prank. Din jävel. Ser du det här? Ser du det här? No. Nej, inte du, men de som försökte pranka mig. Ser du det här? Hon skickade på hand. Jag kan vara med dig. I'm unprankable. Medan Pontus lurar på sitt nästa prank kikar vi in hur det går för Alexandra och Emil. Ja, men sitt du då så kan jag stå lite. Ska du försöka hitta... Ja, det här var ju liksom... Det ser helt sjukt. Det här känns så jävla hotfullt. Ja, verkligen. Och sitter han står där. Du vill stå där eller sitter han stå? Här, där. Perfekt. Oh, ja, jag har den också. Vi har faktiskt fått en liten skärkricka, tror jag. Men ett bord då? Ska jag gå runt och leta efter ett bord? Jag kanske, om du sitter där. Det här är ju det bordet det är. Ska jag gå runt och leta efter ett bord? Jag kan dra fram bordet. Ah, det här fanns ett bord. Ja, ja. Det var ju perfekt uppställt från början. Fasiken vad svart det är. Ja, det är extremt svart. Men det här är någon slags ost. Det är någon mjuk. Den håller hela brin. Ganska mjuk. Ja, jag vaktar med den. Jag har ju pillat på allt. Medan Emil fortsätter klämma på ostar ska vi se om Pontus hittat på något nytt jävelskap. Okej, okay, så du pluggar till att bli VFX-artist? Ja, precis. Jag blev precis klar med studierna. Så att, Erik? Vi hann inte fixa en stol, så om du... Vill, om du kan bara sätta dig ner i så Gandhi-ställning där, så ser det lite mer normalt ut. Coolt, coolt, coolt. Ja. Vad är det som händer?
Han har glömt en stol också. Så nu sitter du på golvet alltså? Nu sitter jag på golvet. Ja, men skål då. Skål. Skål. Jag vet inte. Jag vet inte heller riktigt. Jag ska inte knocka dig med flaskan. Har du gjort något liknande förut liksom? Sånt här? Nej, alltså jag är ganska dålig på att dejta. Ja. Jag har liksom inte tid, nej, känner jag riktigt. Och sen så får jag lite infall och så bokar jag in någon dejt. Och sen, ja, noll intresse av att dejta. Det är inte så bra att inleda med det, att man är dålig på att dejta. Nej, verkligen inte. Jag är usel på dejta. Jag gör det aldrig, jag hade tid. Jag känner så här press, nu får jag fan prestera. För jag var ju med i första dejten, för vi hade 5-6 år för första säsongen. Är det sant? Sån otrolig icebreaker. Men gud, jag har sett första dejten. Alltså. Jag älskar första dejten. Okej. Okay. Gud, då kanske jag vet vem du är. Men okay, hur ser du ut då? Om jag har sett dig. Hur jag ser ut? Ja, nej, jag är kanske 1,84, 1,85. Det är en skeptisk min. Ja, precis. Den där munrörelsen ja, ser inte positivt ut. Och jag är snaggad faktiskt. Jag är ganska ljus. Alltså, i hyn. Jag tycker han beskriver mig. Okej. Okay. Och ja, vad mer kan man säga? Blåa ögon. Ja, det är väl ungefär så tror jag. Va? Spännande. Jag har blivit friad till en gång när jag var liten. Han hade klippt ut en pappersbit, skrivit min bokstav då, J plus F. Och hade liksom klistrat det på tejp, så det var som ett halsband liksom det här. Och sen för att det skulle glittra så hade han tagit sin syras läppglans och dragit på pappret för att det skulle glänsa liksom. Och då frågade han, vill du gifta dig med mig? Det var mycket bättre än ingenting. Ja men exakt, och jag var inte sen på att säga ja. Nej, det är det. Jag hade fattat en dask också. Ja, ja, ja. Alltså, så det funkar ju. Vi får hoppas att det här händer idag. Om någon friar, då kommer jag fan raka huvudet av. Raka huvudet av mig. Jag kommer raka mitt hår. Åh, fuck, det är bra. Hoppas. Måste jag inte... Jo, nu måste det hända. Nej. Jo! Fuck. Det här kan vara mitt livs värsta löfte. Men om jag tvingas raka av mitt hår, det får ni se lite senare. Men så du är född och född och uppväxt på Södermalm. På Södermalm? Alltså jag tror vi slaggar lite på hans sätt att snacka. Jag tror han risar upp en ordentligt. Slaggar på ett sätt? Ja men exakt, att vi inte riktigt, att vi underskattar, slaggar lika mycket. Ja. Vi underskattar när han drar till med sina så här slang som han kör. Södermalm, exakt. Alltså, han är där, man. Han är raggare liksom. På Södermalm. Han vet hur man raggar. Du då? Jag kommer från Piteå, uppe i Norrland. Oh, wow, det är så norr. Jag liksom har gått hela mitt liv och trott att jag inte har någon dialekt. Eller inte en sån här grov dialekt i alla fall. Mm. Du har extremt grov dialekt. Ja, eller tydligen så har jag ju det. Jag visste inte det. Det tänkte inte jag på, men jag känner väl några norrlänningar. Så det kanske, ja, man kanske har vant sig vid det. He's a ladies man. Nej, det är faktiskt en killkompis. Okej. Don't get stuck in the friend zone. Förresten, hur gammal är du? Jag är 26. Du är 26? Okej. Okay. Yes. Ska jag tvinga dig att gissa? Det hade väl varit kul. Om jag tvingade dig att gissa. 23. Det var jättebra gissning. Jag fyllde 23 i april. I'm good. Nu skulle jag vilja ta den här dejten till en position där jag skulle vilja att ni båda nämner en varsin grej som ni tycker är attraktiv hos den andra partnern. Vad ni gillar. Det kan vara vad som helst. Jag tycker att det är attraktivt när en kille kan laga mat. Det är en sån sak. Bara, någonting som ni tycker gör attraktivt. En annan person attraktiv. Han sa ju det som exempel. Det är ju väldigt attraktivt när någon är bra på att laga mat. Jag är ju kanske inte jätteduktig på att laga mat. Jag tycker det är kul, men jag är väl inte jätteduktig. Jag kan tycka det är attraktivt när någon är väldigt... När någon är omtänksam. Det kan jag tycka är jävligt attraktivt. Det är väldigt attraktivt. Nu nämnde ni två saker. Varsin grej. Stämmer det in på varandra? Är du, Erik, bra på att laga mat? Och är du, Emilia? Emily, är du bra på att laga, eller att vara omtänksam? Bra på att vara omtänksam. Är du omtänksam? Man försöker ju vara omtänksam och man gör ju sitt bästa och sånt. Ja. Ja, man kan ju inte göra mer än sitt bästa. Är du omtänksam? Ja, jag är snäll. Jag är snäll. Laga mat kan du också? Ja, helt ok. Jag är inte asbra, men jag kan laga mat. Vad säger du? Är du bra på att laga mat? Ja, jag gillar att laga mat. Du gör det? Det är inte alltid jag gör det, men jag tycker det är nice. Mm-hmm. Intressant. Jag brukar göra antingen så här asiatiska bokrätter eller typ så här... Oh, det är nice. Kolla, se, nu har vi, du är verkligen löst. Nu har vi wingat dem lite. Fan, du är... Amor. Då kan vi gå på en dejt och så kan du få laga lite... mat åt mig.
Lite pasta och vin. Mission completed. men jobbar du som tatuerare nu? Ja, det gör jag. Så du tatuerar folk? Mm. Men vad fan, jag vill tatuera mig snart. Tänk. Tattoo in the dark. Oh, ja! Ja. Känner du till ignorant style? Nej, jag skulle inte säga att jag gör. Ja, men lite fulsnyggt. Lite gulligt. Okej, okay, ja. Ja. Lite mer gammeldags tatueringar typ. Nej. Okej. Okay. Hon borde liksom rita henne på hans handled. Ja, men exakt. Så att han får känna hur den ser ut. Ja, precis. Åh, det hade varit fint. Det känns jättefint. Lisette, kan inte du illustrera på Robertos arm hur en sån tatuering skulle kunna se ut? Okej, okay, vad är din arm då? Nu har väldigt kalla händer. Gud, vad varm du är. Ja, men jag är väldigt varmblodig. Ja, de tar ju varandras händer. Ja, men vad bra. Jag är väldigt kallblodig. Tröjan lite kanske. Han klägg av sig. Vilka stora händer du har. Ja. Det ska vara bra, har jag hört. Ja, men det var inte jag som sa det. Nej. Det går ju inte så här snabbt när man tatuerar. Nej. Så. Var det en blomma? Nej. Ett ankare. Nej, det är en hörna med stövlar. En hörna med stövlar? Fan skulle jag kunna gissa det? Där kommer stövlarna. Exakt. Ja. Och en hörna. Då förstår jag typ vad för typ av satseringar. Det är lite konstnärligt. Vad är ditt konstigaste jobb du haft? Men det är väl typ det jag gör nu när jag är hype man och hoppar runt. Vad jobbar man som det? Ja, alltså det är bara extra knäck liksom. Men det är väl det konstigaste jobbet jag har. Men vadå hype? Men vad gör man då? Man typ står på scen och hypar upp publiken. Och hoppar runt och sköter typ konfetti och rökpistoler och skriker. Jag trodde att du hypade operasångare. Ah, nej. Alltså, det var därför jag garvade så mycket. Kom igen då! Kom igen! Den kopplingen hade jag aldrig någonsin gjort i livet. Att det skulle vara opera. Det känns märkligt att ha någon som hoppar omkring på, alltså under en operaföreställning och liksom skjuter. Du tänker på plats? Ja. Jag tänkte alltså för operasångarna. Alltså att, så här, du kommer lösa det här. Break a leg. Ja, du tänker så. Oh, du tänker liksom, kom igen! Let's go! Och sen bara... Medan han hoppar omkring där i som så här trap hiphop ihop opera. Ja, jag älskar det. Jag tänker att det här är ändå någonting man skulle kunna etablera. Jag tänker hiphop opera. Är det en sån genre? Det känns som att det borde vara det. Det har inte så mycket cred som det borde ha. Nej, men det är typ att jag hoppar ut i publiken, gör typ en morspit och bara liksom fuckar ur. Okay. Det är väl det konstigaste jobbet jag haft, tror jag. Det tror jag också. Men vad har våra turtor du, vår Emily och Erik för sig? Jag tycker om djur väldigt mycket. Nice, same. Åh, oh, nice. Jag tycker han är skitsmooth när han pratar. Tycker du? Ja, tycker jag. På Cedar Mountain. Om ni hade tagit varandra på en första dejt, vart hade ni tagit den personen? Cedar Mountain. Du börjar, Erik. Jag hade tagit det antingen på typ en sån här skybar. Eller typ, vad heter det? Petting zoo. Ja, det finns sån här zon där man får liksom klappa djur. Åh, oh, vad mysigt. Det hade varit nice. Åh, jävlar, du vet precis vad man ska säga. Det låter ju jättemysigt. Kolla, smugga. Titta här. Vad jävla läser du? Vad hade du tagit mig? Vars hade jag tagit dig? Det hade varit kul att ta dig till Pite och så hade jag kunnat visa dig såhär norrsken. Ja, nej, men det är lite nice. Såhär, åka upp på ett berg eller någonting. Kanske ta med mat och ja, mysa. Hade du velat följa med, Emily, upp och kolla på norrsken och äta någonting gott? Absolut. Varför inte? Mission completed. Mission completed. Round 3. Medan det är fortsatt lätt samt hos Emily och Erik, har Lisette och Roberto kommit in på lite mer allvarsamma ämnen. De är inne på djupa saker. Verkligen. Ja. Jag är ju en liten late bloomer, känner jag. Mm. Alltså, jag är ju ändå ganska gammal och har inga barn. Eller? Och nu kommer de ju bli tillsammans. De kommer skaffa sitt barn. Och det kanske går snabbt. Lisette. Roberto. Bet. Jag är mer på Lisetto, men... Du låter mig nog på sången också. Ja, exakt. Är det världens första? Åh, cirkeln är sluten. Cirkeln är sluten. Trap, opera, Lisetto. Det är ett underbarn. Men jag tror liksom alla sådana där saker man går igenom, det gör den bara starkare och starkare och starkare. Så här, folk säger att what doesn't kill you makes you stronger, och det tycker jag är bullshit. Är det så? Ja, alltså trauma gör det inte stark, kärlek gör det stark. Och framförallt kärleken till en själv. Mm. Alltså det är då jag har blivit stark. Ja. Innan dess, absolut inte. Då är det bara som att falla liksom i en mörk
grop. En mörk grop eller ett mörkt rum. Ja, precis. Nej, men jag förstår vad du menar, men jag håller inte helt med. För det är just de traumorna som man lär sig från som kan göra en starkare så att man inte gör om det. Eller liksom så här, alltså man lär sig väldigt mycket från det. Jag tycker att jag växte upp väldigt tidigt. Mm. Och i liksom, ja, de här traumasakerna som man har liksom gått igenom, då har jag i alla fall lärt mig väldigt mycket från det. Och det, personligen så tycker jag att det har gjort mig starkare. Mm. Jävlar, de är inne på galna grejer för att vara första dejten. Ja, det får jag verkligen säga. För att vara första 20 minuterna. Ja, ja. Det är mörkret som gör det. Jag tror att det. Att man vågar ta fram det. Så du känner dig liksom tacksam? Ja, nästan lite kanske. Ja, jo, men på något sätt. För att, alltså, hade inte det hänt som hänt då, hade jag inte varit där jag var idag. Och där jag är idag är liksom på en väldigt bra plats. Liksom, där jag känner att jag tar hand om mig själv och liksom, lever mitt egna liv. Och jag står på mina egna fötter. Jag lutar inte på någon annan. Det är ju nog snarare tvärtom för mig, känner jag. Alltså, jag har förstått att jag har ingen kontroll. Mm. Vi behöver varandra. Absolut. Vi behöver hjälpa varandra. Vi är flockdjur. Ja, precis. Så jag fattar vad du menar. Ja, men jag fattar vad du menar också. Och jag håller med. Shit, det blev jävligt djupt, jävligt snabbt, eller hur? Hur fan kom vi? Ja, men det är på något sätt skönt ändå att prata ut. Jag tänker vi kör tills de kysser varandra. Okej. Ni är fast här inne tills kyssen kommer. Tills att Lisetto är utploppad och redo att släppa trap hiphop. Han har fått växa upp lite också. I rummet i mörker. I mörkeren, aldrig sett solljus innan. Och sen det första han ser, det är dig när du öppnar dörren. Och jag presenterar honom med en scenframträdande. Ja, precis. Upp på scen, Lisetto. Let's This go. Is what you were made for. Precis. Jag har fått höra att jag har en helt okej röst. Ja. Och, sjung lite. Nej. Jo, sjung. Sjung. Gör det. Sjung. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Sjung. Nej. Sjung. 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 Fan, jag orkar inte. Sjung. Sjung. Vad ska jag sjunga då? Oh, say can you see by the dark so na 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 na. Nej. Jättefint. Nej, det är tack så mycket. Jag vill höra La Donna Mobile. La Donna Mobile. Na, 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 na. Man måste sjunga med, man måste ta med magen verkligen när man sjunger opera. Alltså. La Donna Mobile. Nej, det var okej. Det är tomt på knät. Nice. Ja. men det är jättefin. Och det här blev jättebra. Ja. Både knäbegöring och sång. Skönsång från Roberto kan verkligen ljusa upp de mörkaste av stunder. Och på tal om mörka stunder, hur går det för Karin och Simon? Nu hittade jag ett jenga. Ja, det är jäklar. Ja, jäklar. Okej. Okay. Vanlig gänga så får man ju liksom nästan vara lite aggressiv. Och liksom, ja, jag vet. Men det är svårt här, när man liksom inte vet vad man är aggressiv för. Nej! Men är du liksom aggressiv till vardags? men alltså, jag är ju inte våldsam. Ja, men skäller du ut folk ofta liksom? Nej, men då blir jag är mer liksom så att jag bara... Ja, så här, ja jag liksom. Förstår, okej. Okay. Det kan man ju göra hemma. Men vill du testa nu liksom? Och skrika. Ska hon testa att skrika här? Det är kul att skrika lite grann. Jag tänker framförallt här, nu är vi mörker. Det känns som att allting är förlåtet. Vad ska det här bli? Tänker om man kan skrika ner i gängatornet. Ska vi prova det då? Ja, men precis. Okej. Okay. Jag går långt ifrån. Alltså, liksom... Okej, okay, då testar vi här. Ja. Det funkar inte. Nej, men det var så jävla... Det kändes ganska... Punchy liksom. Ja. Jäkla vilket skrik. Men det, nu, då får du försöka här. Ah, jag kände att jag behöver inte ett andra försök. Nej, men jag förstår, det var ändå rimligt. Oh, gud. Ah! Det var också ganska starkt. Ja, men det välte inte på ditt skrik heller. Nej. Det verkar faktiskt som att de gutturala avgrundsvrålen har fört Karin och Simon närmare varann. Alltså, fryser du? Jag fryser sönder. Är inte askallt här inne? Vill du ha min jacka? Risk completed. Alltså, gud vad gullig du. He's one of a kind. Eric. Den här dejten blir så jävla sjukt. Har du någon musik som du lyssnar på? Jag lyssnar väl mycket på typ The Weeknd och Post Malone. Nice. Vad lyssnar du på? Jag? Ja. Det finns några som heter Lovet. De är helt brutala, så de lyssnar på rätt mycket. Ja, okej. Okay. Dansband typ, eller?
Ja, de är lite dansband, lite ja, disco liksom. Ja, de är såhär 80s disco. Skitnice alltså. Då träffades de? Jag vet inte, på någon bastuklubb i Vasastan. Det kändes ju som att det var det. Vi skulle starta ett band. Bara, ja, du är sexy och du är sexy. Alla vi är sexy, vi kör. De bara landade att alla är sexy. Det var inget gemensamt intresse. Det fanns ingenting mer än det till en början. Nej, okay. Sen var det bara tur att musiken satt liksom. Men det primära vapnet har ju varit sexy. Det verkar ju som det. Nej! Alltså, varför har vi inte fått det här rasen? Men de kommer spikat vilja gå på den dit. Jag tror det. Jag sätter min vänstra punkhula på det. Är det sant? Ja. Tummis. Kolla hur kul de har nu. Jag skulle vilja att ni sätter er i era fåtöljer som ni båda har en av. Ja, precis. Vi har inte fixat stor. Ja, ni har båda en fåtölj var. You just got friends. Behöver du ledning? Ja, tack. Kolla hur broder han är. Eller, kolla. Vilken fin kille han är. Nerf blaster. Jävla gud. Nerf blaster. Åh nej, du skjuter mig nu. Nerf blaster. Skjut den i huvudet. Här är ju en stol. Vill du gå vidare i nästa runda, Erik? Skjut den i huvudet med nerfgunnen. Nerf blaster. Nej. Du har 3 skott på dig. Du gick från att vara värsta gentlemanen. Han var tuffen direkt. Till motsatsen. Kommer Erik skjuta Emily i huvudet med nerfgunnen? Det får ni se alldeles strax. Jag är nervös. Det känns som att jag ska göra slut med någon. Hallå på er. Hej. Jag skulle vilja att ni tar på er era ögonbindlar igen. Okej. Okay. Nu är det så här. Att det ni svarar på denna fråga kommer vara helt avgörande för er framtida relation. Okej. Okay. För nu kommer jag fråga paren om de vill gå på en andra dejt. Om båda svarar ja tänder jag lampan och paren får se varandra. Men om en eller båda svarar nej kommer lampan förbli släckt och de kommer eskorteras ut en och en för att aldrig se varandra. Och detta vet de inte om. Och jag kommer faktiskt fråga dig, Karin, direkt här. Vad fan? Vill du gå på en andra dejt med Simon? Jag kan tänka mig att gå på en andra dejt med Simon. Jag tycker vi har haft det roligt. Vad trevligt. Ja. Simon? Skulle du kunna tänka dig att gå på en andra dejt med Karin? Ja, men visst. Varför inte? Hallå, vänner. Så här. Eftersom att ni båda sa ja. Så får ni faktiskt se varandra. Så ni varsågoda ta av er ögonbindlar och se hur ni ser ut. Hej. Tjena, Lena. Hej. Nu skakar vi hand igen. Ja, men precis. Hur känns det att se varandra? Ja, men jätteroligt att se. Få ett ansikte och en kropp på personen. Exakt. Liksom. Här sitter jag på riktigt. Liksom. Jag är en riktig människa. Du är också. Ja, det är jag lovar. Det var roligt. Ja, det var kul. Tycker jag. Ja. Det var en ny upplevelse. Det var definitivt inte som någon dejt som jag har varit på innan. Ja. Men det var ju inte liksom ditt fel, utan det var ju mer liksom jo, situationen. Jo, faktiskt, det var mitt. Jag tar på mig mycket ansvar. Nej, liksom, det var det jag har satt mig på golvet. Spädbarn. Ut. Men jag reagerade nog på rösten. Det var en så härlig röst. Ja, den poppade. Ah, vad kul. Jag tyckte du kändes väldigt lugn. Det kändes tryggt liksom och avslappnat. Jag hade liksom ingen bild av hur du skulle se ut. Nej. Det är väldigt svårt att skapa en bild av ett utseende från en röst. Väldigt svårt. Tycker jag. Så här ser jag ut. Ja. Jag hade nog inte riktigt någon bild, men det var fortfarande som att jag blev förvånad. If that makes sense, liksom. Men det tror jag, för att det blir ju ändå en person som dyker upp helt plötsligt som man inte vet någonting om. En andra dejt kanske är ett lite mer avslappnat sammanhang utomhus eller bland andra människor. Liksom. Inte så instängda i ett rum. Så. Ja, men vi styr upp det. Vi ska se. De är redo. De är redo. De är redo att se varandra. Och dela en kyss. Hur ser mitt läppstift ut? Robertos läppstift, ditt är kanon. Lisette, jag vet inte vad du har gjort med ditt. Lisette? Mm? Vill du gå på en andra dejt med Roberto? Jag vet inte. Han är ganska ung. Och jag vill liksom ha barn snart, känner jag. Roberto? Ja? Vill du gå på en andra dejt med Lisette? Jo, men det skulle jag ändå vilja faktiskt. Lisette? Ja? Jag behöver ett ja eller nej från dig.
Vill du gå på en andra dejt med Roberto? Säg ja, säg ja, säg ja, säg ja. Ja, men det kan vi väl göra. Ja, ja. Det blir skumpa. Ta av er ögonbindlarna! Gud, jag förväntar mig någonting annat. Någonting annat, hej! Ja, glad överraskning. Ja. Hej, Roberto. Vad fin det är. Tack detsamma. Jag undrar ju direkt varför annat du pratar. Ja, men jag vet det. Det kändes som att det var typ så här lite mörkare på något sätt. Alltså. Men jag är glad. Ja, men det är bara för att jag jobbar som passagerare. Ah, jag tror att jag ser annorlunda ut. Ah. Mörk energi. Kul. Skitkul. Lite läskigt i början, just för att det var mörkt. Alltså jag hade inte riktigt byggt upp en bild i huvudet. Så att jag var bara så här, ja, där är du. Ja. Bra energi, konstnärlig. Tyckte att det flöt på ganska bra liksom. Det verkar som att han tar hand om sin mentala hälsa. Verkar lättsam också. Det får jag alltid höra av någon anledning. Yes. Så att jag går jättegärna på en andra dejt. Vart bär det av? Jag vet inte. Ja, det är en skitbra idé. Du kan bli min sponsor. Ja. Vad fin du är. Ja, detsamma. Tack så mycket. Jag skulle vilja fråga Emil. Ja. Dejten är över. Vill du gå på en andra dejt med Alexandra? Ja. Alexandra, vill du gå på en andra dejt med Emil? Ja. Underbart. Ni kan få sitta kvar där ni är. Jag kommer alldeles strax. What? Okej, jag hade fel. Ja, det var ju fantastiskt. Jag kan ju inte tyda människor på mig. Nej, inte jag. Om en av er hade sagt att ni inte ville gå på en annan dejt, då hade vi bett er lämna en i taget. Och så hade ni aldrig någonsin fått se varandra. Aha. Men eftersom att ni sa ja, så får ni ta av er ögonbindan och se varandra. Spännande. Åh, vad ljus! Hej! Tjena, hej! Oj, vad ljus det var. Vad spännande. Stämde ganska bra överens med beskrivningen. Ja, ja. Ja, men det var skumt. Försöka visualisera hur det ser exakt ut. Det gjorde jag inte. Det var bara tomt. Det finns en väldigt kul bild på när ni... Alexander, du sitter ner. Ja. Och Emil står hotfullt framför bredben. Ja. Som att du är liksom redo att ge, liksom läxa upp henne med en linjal eller någonting. Du stod upp så himla länge. Ja. Så tänkte du det, bara, ska du sätta dig också eller ska jag stå upp? Eller ska jag, liksom... jag vet ju lite vad du gillar att göra, men liksom på en dejt. Så... En bar. Ja, grymt. Det var typ det jag tänkte. Exakt det jag tänkte, men jag passade över. Vi tar i hand på det. Eller, nej, vi är så här. Ta i hand på det. Romantiskt. Och nu vår sista dejt. Kommer Erik skjuta Emily i huvudet? Nej. Abort, ingen skjuter inte i huvudet. Skjut på kameran. Emily. Mm-hmm. Dejten är slut. Vill du gå på en andra dejt med Erik? Ja, det kan jag tänka mig. Kom, vad snabb. Erik. Grymt. Grymt. Erik, vill du gå på en andra dejt med Emily? Ja, yeah? Yeah, sure. Mission completed. Ni får ta av era blindfolds. Okej. Okay. Erik har inte tagit avsnitt. Ja, okej. Okay. Tjena! Hej! Hej! Vad mysigt ni hade! Ja, ja. Det var mysigt. Känner ni att Pontus ställde till lite mycket för er, eller var det snarare en hjälp? Nej, jag tyckte det var kul. Ja. Det var bra. Ni kom ju längre och längre hela tiden. Ja. Ni gjorde det jävligt bra. Det var väldigt spännande. Jag fick ju din jacka och då efter det så kände jag väl så här, typ vilken stil du kanske hade. Mm. Jag kände ju att det var lite så här, lite läder. Ja. Så, vad... Löderlappen. Jag trodde det bara fanns en stol. Jag tänkte så här, nej, det finns inte två stolar. Du kan bara sätta dig ner i så här Gandhi-ställning där, så ser det lite mer normalt ut. Nej, men jag tyckte hon verkar som en genuin trevlig person. Din röst, och så här, jag gillar din röst. Och, du kändes väldigt så här, självsäker. Ah, och det gillar jag. Tack. Mm. Och så att jag fick din jacka och så att du, så här, när vi skulle gå runt i rummet, så hjälpte du mig. Liksom, så här, kom, vi går hit. Det var bra. Tack så mycket. Way. Mission completed! Men hur gick det egentligen sen?
lite. Okej. Okay. Alltså jag är ganska dålig på att dejta. Jaha. Alexandra och Emil hade kul med kalla hastavarna, men tyvärr blev det ingen andra dejt. Barn. Karin och Simon fascinerades av varandras livsfilosofier, men tyvärr blev det ingen andra dejter heller. Hörna med stövlar. La donna mobile. Lisette och Roberto växte som människor, men åldersskillnaden gick tyvärr inte att se förbi. I'm unprankable. See other now. Men vi kan glatt berätta att Emily och Erik dejtar andra människor. Tack för att ni tittade och glöm inte att lämna en kommentar om ni vill ha fler dejter. See other now.